Nästa. Vi ska multiplicera in den här. Så x multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Sen vi har negativ 4x. Aha. Jag gör det fel nu. Det ska vara den här. Det är ingen fel där, men så att inte förvirra er. Så 1x, så har vi x där. Nu kan vi säga negativ 4x. Subtraherar med 4. Är lika med 6. Så vi adderar båda led med, subtraherar båda led med 6. Det här är 0 nu. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Subtraherar med 10. Är lika med 0. Så har vi pi är lika med negativ 3. Q är lika med negativ 10. Då har vi x är lika med negativ och sen negativ 3 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 3 genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med negativ 10. Så har vi 3 halv. Det är negativ negativ där. Sen har vi 9 fjärdedelar plus 10. Förlänger vi med 4 så har vi 3 halv plus minus roten ur. 40 plus 9 är 49 fjärdedelar. Så 3 halv plus minus roten ur 49 är 7. Roten ur 4 är 2. Då har vi det är vårt x. Så x av 1 är 3 subtraherat med 7 genom 2 är lika med negativ 4 genom 2 är negativ 2. Det är ju röda sidor, så jag gör lite genvägar här. Så är jag 3 plus 7 genom 2 är lika med 5. Okej. Okay. Den här nu, det finns två sätt ni kan multiplicera in den. Eller ni kan dividera båda med 0,4. Jag tänker att dividera med 0,4 direkt. Inte 0,04, 0,4. Så den här är 1 nu, så har vi x upphöjt till 2. Aha, jag skulle skriva här, där uppe. B. Så x genom 0,4, det är 2,5. X är lika med x upphöjt till 2, addera med 1. Ni får prova det. Jag kan visa lite. 1 dividerat med 0,4, det är 2,5. Och sen samlar vi minus 2,5x, minus 2,5x. Då har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2,5x, adderar med 1, är lika med 0. Så vår pi är lika med negativ 2,5, vår q är lika med 1. Så, x är lika med negativ 2,5, genom 2, plus minus, roten ur. Negativ 2,5 genom 2. Upphöjt till 2. Minus 1. Jag skulle kunna skriva 2,5 som 5 halv. Okej. Så 5 halv dividerat med halv är ju 5 halv multiplicerat med 1 halv. Så om jag skriver den här nu då, så har jag 5 fjärdedelar. Den här hela. Den här. Det är lättare att räkna med bruttal. Plus minus, särskilt det utan miniräknare. Så har vi 5 fjärdedelar. Negativ alltså, upphöjt till 2. Minus 1. Nej, kan vi. 5 fjärdedelar plus minus roten ur
5 upphöjt till 2, det blir 25. Och det är ju 16. Subtraher med 1. Om vi förlänger med 16, så får vi 5 fjärdedelar plus minus. 25 minus 16 är det 9, 16 delar. 5 fjärdedelar plus minus. 9 16 delar, det är 3 fjärdedelar. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med 5 minus 3 fjärdedelar. Det är 2 fjärdedelar, eller 1 halv. X av 2 är lika med 5 plus 3 fjärdedelar, är lika med 8 fjärdedelar, är lika med 2.